Vi hoppar liksom rakt in i all action här. Och den här zombien är fylld till toppen av zombies. Bort med er. Bort med er. Nu kommer fler här. Och jag har redan suttit på skott i min pistol. Jag har 3 stycken efter mig. Det måste finnas någon loot här i närheten. Här borta. Vänta. Ursäkta mig, får jag komma in här? Nej, han har stängt för fönstret. Här borta, in i huset. Här har vi något. Ammo. Nu ska vi se här om vi laddar om. Yes. Come on, Robish. Yes, de har inte en chans mot min lilla picaroll. Nej. Gud, vad många de är. Vart tog alla andra vägen? Det var ju värsta gruppen människor i början. Och nu är det bara jag. Okej, vi kan klättra upp här på tornet. Nej. Det här kanske inte var så himla bra idé ändå. Attas. Alltså det finns inte en chans att vi överlever det här med en pistol och jag har typ bara 7 skott i den. Nej. All right, då är det dags för oss att bli till en zombie. Och vi har 3 val här. Jag tänker att vi tar Walker. Det här är standard zombie, men jag tror att den är bra. Och nu måste vi försöka infektera alla andra överlevare innan det hinner bli morgon. Frågan är nu, vart befinner sig överlevarna? Det var ju någon som var i byggnaden här borta. Hello. Okej, okay, det är definitivt folk här. Come on. All right, vi ska till samma byggnad fast vi har en dynamit. Kom hit. Nej, det funkar inte. Det gjorde ingenting. Zombies have taken over. Ingen överlevde. Den här rundan håller oss till flödet. Det funkar inte att överleva på egen hand. Och vi befinner oss i en hamn den här gången. Och zombies har redan börjat dyka upp. Oh snap. Alltså jag tror att vi behöver skaffa bättre vapen på något sätt. För att den här pistolen, den funkar väl. Alltså det ser. Men det finns ju bättre alternativ. Wow, nu kommer fler zombies här. Kan vi bara smäka till dem? Pejornor. Nom. Wow. Vad? Kommer det zombies ovanifrån? Vi har blockat av portarna liksom. Men okej, de bryter sig definitivt in. Det här är inte någon vidare. Vi drar ut den här byggnaden. Jag måste bara... nej, inte bra. Jag måste hitta bättre vapen nu. Snap. Det här är en dynamitzombie. Nej. Det kan gå in i huset istället. Okej, jag är inte här. Vapen. Har vi något vapen? Här borta. Ja, det är chips. Men det är för gott. Och det verkar inte så att någon zombie märkte av mig. Så att nu är jag rätt säker här. Vänta. Kan jag tända på den här kasta eller? Eller ska man bara skjuta på den så bara sprängs den? Okej, jag tror att vi tar med oss en sån här. Vänta, här är flera överlevare. Tjena, Arnie. Alltså, jag har en sån briljant plan. Vi placerar ut den här. Och sen... Nice. Ja, det är nog bäst att vi håller oss utanför staden här nästan. Eller hamnen. Det verkar som att liksom alla överlevare är här. Och om vi håller upp i en grupp, då kanske vi kan överleva liksom. Nej, vänta. Min pistol har slut på ammo igen. Kom an då, zombies. Ja. Okej, vi måste bara... Baseballträ var effektivare än jag trodde, men alltså, det är ju farligt vid närstrid. Speciellt med dem där! Nej, stackarn! Ja, det tar motsågen. Det här är väldigt effektivt, men alltså, kommer en dynamit zombie, då är vi körda. Och på tal om dynamit zombies, nej. Jag har så lågt liv nu så att det här kommer inte gå. Nej, bort med dig, bort med dig. Nej! Snap! Jag levde explosionen på något sätt. Nej! Det här är ju svårt. Alltså, vi måste hitta någon så här ordentlig pistol. Och sen tror jag att vi kan klara oss. Men vart befinner sig de sista överlevarna? Har de gömt sig här inne, tror jag? Nja, här inne var det tomt. Men kan man komma upp på taket, eller? För att fönstren gick sönder. Här kan man komma upp. Då måste de vara här på taket. Men vi har bara några sekunder på oss. Oj, jag tar rundan över. Nu kommer jag bara sticka ut här på dräkten. Och vi ska ta och hitta den bästa pistolen vi kan få tag på. Det är mat på bänkarna. Vatten i butiken. Och här har vi en pistol. Wow! Okej, jag har hittat en pistol. Det är definitivt inte... vänta, den är ganska bra ändå. Det var inte riktigt så här jag tänkte på. Men jag menar, det här hjälper ju definitivt. Jag skjuter upp 10 gånger fortare än min andra pistol. Och den gör väldigt mycket skada, verkar det som. Det är inte så farligt här, men... jag har bara ett skott kvar. Och jag är super nu. Gud vad du har många zombies efter dig. Jag har skott i andra pistolen. Ja, då är jag. Den här kan jag använda nu. Lite grann. Den är så seg. Vänta, vi har en yxa här. Om vi släpper ut den. Och så tar vi den. Och sen var det också lite ammo här. Tjenare, vad gör vi här inne? Och då håller på att skriva health kits och grejer. Aha! Och här har vi mer ammo. Yes! Det verkar vara någon sån här träningsskyttplats eller något. Så jag har sett att många spelare, de blockerar för fönster och liknande. Jag undrar om det är något vi kan göra. För att jag har inte hittat någon sån här planka eller något. Men det kanske finns på byggarbetsplatsen, tänker jag. Eller vart annars?
annars liksom. Oh, wow, det är många där nere. Och de är liksom i gasstationen, alla överlevare. Jag kan hjälpa till härifrån, men än så länge känner jag mig rätt säker här nere. Så att, eller här uppe. Så jag tänker att vi stannar kvar här tills vidare. Oh, nu kommer det zombies här. Har det egentligen gjort det? Glöm inte att lämna en like på dagens video. Samt prenumerera på min kanal. Vi tar och sticker in här på gasmacken. Jag tror att det här är säkraste stället. För att det är fyllt med överlevare. De har också mat här inne. Så om vi bara laddar upp vår pistol. Och så tar vi lite chips här. Okej, vi är uppe på taket av gasmacken. Jag tror att det här är nog det bästa stället vi kan vara på. Oh, wow, nu är det många zombies här igen. Vi måste försöka hjälpa folk. Problemet är ju att man inte har hur mycket ammo som helst. Så det räcker ju inte jättelångt det här. Nice. Oh. Nej, jag blev tagen. Det är bara du. Oh, nej, vad gör du? Hörru, vad gör du? Du kan inte hoppa ner till zombiesarna. Det där är inte någon bra idé, eller va? Alltså, det här är ju, det här känns inte bra. Nej, varför tar du hit zombiesarna? Nej, nej. Okej, vi måste dra. Ska vi sticka ner här där vi började? Här i... jag gör det med folk. Här är i tunnel. Nej, vad dog jag av? Wow, här har vi värsta överlevaren. Alltså, han har en hel apokalyps efter sig. Men verkar klara sig ändå. Men det ska vi sätta stopp för. Yes. Det är strax morgon och vi har 4 överlevare kvar. Och en av dem är just nu på taket här. Men ingen verkar kunna ta sig upp här. Så att han är supersäker där uppe. Det är bäst typiska zombie-miljön är ett sjukhus. Den här gången tänker vi inte förlora. Och jag har med min hammare så att vi kan... Oj. Blockera av fönster och grejer. Men nu kom det zombies här på dräkten. Oh, vänta lite nu. Kan jag ta den här? Nu snackar vi. Jag tror en bra idé är att hålla sig till en miljö där man inte blir instängd. Samtidigt som man har gott om utrymme att skjuta innan zombiesen är fram. Så helikopterplattan är ju perfekt. Men jag tror inte att jag kan blockera av den. Eller kan jag typ sätta plankor här? Ja. Det är någon på taket där. Är det dit alla survivors har gått? Vi måste bara passera alla zombies här. Det där gick ju riktigt uselt. Det här måste ju dock vara en av de svåra banorna för att det är så sjukt lite utrymme att gömma sig på. Kom igen, lilla människa. Wow, jag fick dem. Och du också. Du har en hammare och ficklampa och grejer. Men du ska få bli. Men du är också en smargare som jag gärna vill komma åt. Aj, skjut mig inte. Vad håller du på med? Otrevligt. Nästan där. De smackar till mig. Tjena människor. Aj. Vad aggressiva människor är. De bara slåss hela tiden. Hör du, släpp i spolträt. Aj. Aha, det är här uppe ni gör mig. Aj. De såg jag så här. Ja, det är ju definitivt här på taket jag skulle ha tagit mig när jag var överlevare. Ja, det är här uppe de är liksom. Jag skulle ha tagit mig till taket liksom. Det är här alla överlevare är. Nej, de såg inte så här. Kinixen. Nej, inte hålla på att fighta tillbaka. Aj.